Golem. Och där är den. En till här. Bomb has been planted. Där var. Herregud, vill du följa med mig ut här? 1, 2, 3, hej! Snyggt. Bra, där har ni. Vart? Blank. Jag väntar på rasmål. Nej, du har kommit ut. Inga kit, inga kit. Det är lite synd. Där var den. Sista bank. Gött. Det är så fint. Ja, det här var inte dumt. Gå till! Åh, jävlar. Försök ta kontroll över bomben innan de får det. De här. En till, va? Åh! Åh, snyggt! Face! En till, eller låt oss bra. En, två till med! Gå av! Får nästan forsa den här, va? Det kan vi göra. Det är det rimligaste att göra. Till och med. Rusha mid. Det brukar gå dåligt. Okej. Det går dåligt. Ja, men när det går bra går det ju jävligt gött. Lägg en flash. Någon slår nu mitt vapen. Ja, det är tryck på det. Det är B, det är B, det är B. Hör den sitta, hör den sitta. Ja, jag tar den, jag tar den. Bra, bra. Bra. Fan. Då var ni löste det. Bra runda, det gick jättebra att rusha med. Snyggt. Ja. Ska man ju säga vad man vill om. En anka. Snyggt, nickat. Nickat. Anka. Sista anka. Träffa. Det är en sån fin comeback, eller retake menar jag. What the fuck. Eller är det kvar på site för den där? Ja, där var någon. En är nära site. Nej, site. Nej, nej, nej. Åh! Oh. Smok, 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 smok! Aj! Minus 90. Aj, det är fan. Aj, det är fan. What the fuck? Jag är med uppe på site. Snyggt svejs. Fuck, jag tror på första. Ja. Grym! Oj, oj, oj! För fan, vi har ju Läck. Gött om tyst. Nej, den är connected. Tar du bomben istället så kan jag... Där är jag!
Medium. Monster, monster. Monster dog. Oh, so get back, get free fire. Vad lägger du? En sån, då lägger jag en sån här. Åh, jävlar! Idiot. Alltså, de är såna idioter. Flasher Hill. Nice. Och sista var banan också. Ja, det är så jävla fint. Eldas. Sight. Sista minus 85. Bra eko. Hej Space. Hallå. En i närheten. En bakom. Ja, nej. Jag tror han kommer från CT. Tror jag med. Hey. Oh, det är nice! Det är nice! Nu är det dunder-reko. Säger jag och köper en P250 som en jävla rebell. Idiot. Har någon armor? Mycket ja. Nej. As mycket ja. MPB. Håll tanka. En ramp. Sista ramp. Jävla idiot. Bra eko. Han kan kanske ta bomb. Jag håller av. Han ligger vid sandwich. Ramp. Pusha inte. Snyggt. Vilken eko killar. Nej, de kanske bara fejkar. Mid! Ja, den hade man släppt, ja. Vad läckar. En Adam. Det är ju helt släppt också. Jag hade en... A-plant, A-plant. Va? Han är on fire. Jag antar jag inte fick hand då. Nu kan vi göra det. Ja. Ska vi köra boosten eller? 31 12, Leck, vad håller du på med? Det är 23 runda. Ja, bra. Nej! Bomb has been planted.
Det är inte A, va? Nej. Nej. Jag har en AK. Den lär vi ju spara, alltså. Throwing flashbang. Ah. Va? Vi kör. Läck av kit. Läck av kit. Trappa. Trillar mitt kit ner så är det ju jättetråkigt. Ja. Vad där för fan. Jag som trodde vi inte här skulle ha en chans att vinna den här runden. Ja, men jag sparar den här alltså. Jag inte klärt sandbag. Men jag tror att det är en sandbag. En defar, en defar. Ja, boys. Tor är så en jävla idiot. Hitta lite. Så jävla förutsägbar spelare alltså. Det är ju bara att springa med crosshairet där man vet hur hans huvud ska vara. Vad är det här för match? Vi möter en spelare som är så här osannolikt bra och läcker är bättre. Bara läck. En gick mot A. Hild har bomb. Ish. En är sight! Eller? Nej, jag är inte säker. Men en är nära sight i alla fall. Bra Hild. De ligger sight, ja. Åh, Hild! Vad bra vi gör det! Hild! Här kommer han. Hild, vi kör dubbelbait. Inte ens med AK:t kan han ta mig. Han har väl gått in B nu bara för det. Ja, det är ingen här. Okej. Okay. Vänta in någon släck. Oj, en heaven, heaven. En planta B. Ja, de tog det. En C till The Raptors. Kommer snabbt. Heaven död. C till Raptors fortfarande. Men, vart? Jag har vunnit! Ja, du defant, jag har vunnit! Han tar mig inte ens med AK mot P2000. Jag tar upp en AK, så sparar ner AK. Fan, men han har mer kills än mig. Vi har 240 bomber på ett game. Hur är det möjligt? En mid. Bra. Åh, space! Här är Kanka. Ja, han brukar vara här. Vi behöver... En kommer vara mid. Jag kommer mot A. Det är så att kulor du inte biter på. Bra Hild! Nej! Sätter han. Det går med. Åh, vad kul. Åh, så snyggt! Det är så snyggt! Jag hjälpte dig! Så sjukt bra! Oj, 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 oj! Crazy, alltså. Vilket sätt att avsluta den här matchen. Oj, oj, oj!